Hej, välkomna till den här visningen av utställningen Vakna upp. Med den här utställningen försöker jag hitta kopplingar mellan konsthistorien och aktuella ämnen som diskuteras idag. Så idag tänkte jag att vi skulle prata om 4 verk totalt. Men de berör ungefär 3 olika ämnen eller teman om man så vill säga. Och det handlar om mat, det handlar om boende. Det handlar om miljö och klimat. Nu tänkte jag att vi skulle börja titta på 2 verk som är i samma monter. Men det är gjort av samma konstnär, Ola Gustafsson. Och verket heter Home for the Future No. 1 and 2. Det ena är av trä med ben. Och på benen kommer ni se att det är gummifötter. Det andra är då gjort av marmor, av Carrara-marmor till och med från Italien. Så det är väldigt exklusivt material. Men den skulpturen har en lite abstrakt form som sticker upp ifrån taket. För mig då som valt ut de här verken så tycker jag ju att man ska fundera på titeln. Den är ju ganska viktig här, tror jag också att konstnären vill säga. Alltså vilka hem ska vi bo i framtiden? Var ska vi bo? Ska vi bo i stad? På landet? Ska vi bo på en annan planet? Varför inte Mars? Sen kan man ju fundera på arkitekturen. Idag pratas och diskuteras det är hur viktig är arkitekturen för att tänka hållbart? Tänka material, byggmetoder och så vidare. Det här träbyggda huset då, har ju ben som sagt med gummifötter. Och jag började tänka på så här, ja men varför har man gummifötter på ett hus? Då kopplar jag det lite till miljö och klimat. Tänk med mycket översvämningar. Vi går in i en uppvärmning av jordklotet. Det smälter is, vattennivåer höjs. Så det här trähuset kanske är tänkt att stå i en vattenmiljö. Men då med sina gummifötter, som gummistövlar som vi människor har på oss. Och tittar man på det så ser man att det är ju ihåligt under. Så det kanske är tänkt att man ska ha en båt eller annan flytande farkost där. Det andra verket då som är gjort av marmor är ju mycket robustare och har en kanske en vackrare utformning på sitt sätt med marmor som är väldigt vacker och glänsande. Men det speciella är ju den här formen ni ser då på taket. Vad är det för form? Det ser ut som den växer ut och som organisk nästan. Det är kanske ett nytt sätt att tänka hur vi ska bygga hus för framtiden och var vi ska bygga dem. Nu tänker jag att vi ska titta på verk nummer 3 av 4 totalt. Det här verket heter Potatisar och är gjorda av en konstnär som heter Gunilla Bandolin och ingick i en utställning från 1993 som heter Potatisdrömmar. Och det ni kan se på det här verket är att de är gjorda i brons. Alltså de är väldigt realistiskt avgjutna, de här potatisarna. Och man kan ju tänka just på material när det gäller konst. Det betyder ju också någonting. Brons är ju ganska vanligt förekommande när man jobbar med offentlig skulptur. Alltså ute på gator och torg så ser ni oftast äldre män som står avgjutna i brons. Och de är på ett sätt förevigade. Så likaså tänker jag med de här potatiserna. De är ju alltså förevigade när de är gjorda i det här materialet. Alltså upphöjda på en piedestal. Vad jag tycker man kan fundera på omkring det här verket är ju just maten vi äter och hur den produceras. Det pratas väldigt mycket idag om lokalproducerat eller importerat. Ska vi bli bättre på att producera själva, kanske hemma på våra balkonger eller våra trädgårdar? Eller ska vi fortfarande ha de här långa transporterna av den mat vi äter? Man kan också fundera på i kriser. Hur ska vi förhålla oss då för att kunna hitta mat så vi klarar oss? Under en vecka är det ju sagt från myndigheterna att vi ska klara oss i en form av krig eller liknande. Gör vi det idag? Gör vi inte det idag? Hur kan vi förbättra oss på att producera själva? Och vad ska vi då producera som passar oss här uppe i norra Europa? Nu tänkte jag att vi skulle avsluta dagens visning med att titta på det här verket av Maria Friberg som är gjort 2020 och heter Night Vision nummer 2. Ni ser ju här i fotot en ung person sitta ute i en granskog. Personen har sin luva uppfälld
tittar på oss med en ganska bestämd blick. Men samtidigt ser ut att sitta ganska bekvämt bakåtlutad, innesluten av skogens atmosfär. Jag började i alla fall att tänka lite på det här med Greta Thunbergs aktivitet där hon försöker lyfta det här med klimat- och miljöproblematiken och de unga. Så för mig representerar den här unga människan just precis Greta Thunbergs sätt att resonera. Sitter i skogen, på något sätt försöker att bevara den, skydda den eller uppmärksamma detta med att vi behöver tänka mer på hur vi behandlar våra skogar i Sverige. Konstverken i den här utställningen kan man ju tycka om eller inte tycka om. Det är egentligen inte det som är det viktiga, tycker jag. Jag tycker att de väcker frågor och funderingar omkring den samtid vi lever i. Är vi nöjda med hur det har varit? Vad har vi lärt oss av det? Och hur vill vi att framtiden ska se ut? Frågan är, hur vill du att framtiden ska se ut?